Hej alla, det var länge sedan. Jag vet att jag är jättedålig på att lägga ut videor på den här kanalen. Jag har prioriterat SGL-kanalen väldigt mycket och jag har fortfarande inte lagt upp allting för Halloween-veckan för jag har inte orkat. Jag har varit väldigt seg, väldigt hängig, inte mått så bra. Men det är i alla fall den 9 november och jag ska en dag efter de släpptes köpa de här holländska varmblodna, det va? Jag har varit iväg igår så jag har inte riktigt haft tid. Men idag ska vi köpa dem och ni som brukar följa mig och vet hur jag handlar mina hästar så blir det ju allihopa. Och jag tänker att vi kanske ska börja med... Jag har jättemycket folk fortfarande. Eller, det kunde ju varit värre, det var säkert värre dag ett. Den här svarta, jag har absolut inga namnförslag i handen just nu. Jo. Så att vi får se vad det blir för någonting, men so far tycker jag ändå de är ganska fina. Jag har inte sett så mycket. Jag har... herregud. Jag har kollat lite på trailern. Jag såg någon spoiler för ett tag sedan. Herregud. Ja, vi får se. Jag börjar med att köpa den här. Ska vi slumpa lite och se om det dyker upp någonting? Nej. Vänta, kan man hetas? Nej, det kunde man inte. Jag ville att den skulle heta något på EU. Jag tror folk vet hur jag tänker, men ändå. Nej, usch. Alltså det här kommer ta jättelång tid, jag vet inte varför. Jag har bara inga bra namnförslag. Kan den inte bara få heta Hollow? Nej men, jag tryckte inte där. Sluta nu. W. Nej, det där är inte W. Men om den heter så då kanske. Och så kan det vara en vuxen och sen så kan det vara, nej jag vill inte ha fler ston, jag tycker inte om ston, jag har agg mot ston. Så, det blir bra. Ja, så ploppar vi upp på den här saken typ nu. Jag tycker de är lite första anblick så här lika engelska fullbloden typ i formen på huvudet. Oj vad stor den var. Varför är den så stor? Och varför laggar det så jävla mycket? Herregud. Jag gillar inte traven. De har försökt way too much. Det här känns som en speciell gångart. Jag vet att vissa dressyrhästar går i den här formen, men det är ju när de går i form. Det är ju inte den vanliga traven. Normala hästar travar ju inte som normala hästar travar. Jag ska faktiskt ställa mig för omväxlings skull. Ska jag inte ställa mig i en paddock? Och... Varför ser den ut som en kanin? Jag ska inte ställa mig i en paddock och prova gångarten utan jag ska prova gångarten här runt fontänen. Alltså okej, först skritten, den är bra. Den är mjuk, den är behaglig, den ser hyfsat avslappnad ut men den går ändå i form. Traven, nej. Alltså återigen, det känns som en speciell gångart. Det känns inte riktigt som att det här borde vara original trav. Jag vet att vissa hästar går i den här formen men det här är inte normalt. Så tycker jag benen är alldeles för skinny. Även om det är en dressyrhöst. Jag tycker det skulle varit lite mer muscles på. Så tycker jag att de ser lite kortbent ut, men det kanske bara är jag. Och som jag, så fort jag saktar ner och står still så ser det lite bättre ut. Sen så när man börjar trava så känns det som att benen blir jättekorta och bringan är jättetjock. Eller är det jag som är knäpp? För det ser bättre ut framifrån. Nej, jag ljög. Okej, det ser bra ut bakifrån. Tack för mig, nu ser jag inte de fula frambenen. Men galoppen, den är fin. Och återigen, det här vi alltid tittar på svansen. Jag gillar svansen. Svansen wigglar lite för mycket, men jag gillar ändå svansen. Jävlar vad böjd, den ser ut som en banan. Det ser ut som att vi har... Vet du det? Vad heter de här tyglarna som gör att hästens snacke bara blir som en jävla banan? Oj, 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 oj. What happened here? Varför lyfter den så mycket på benen? Dressyrhäst. Men alltså...
Nej, alltså det här lär nog inte bli en av mina nya favoriter. Visst, jag kan säkert få jättemycket fina bilder med den här hästen. Men I am not a big fan. Faktiskt. Inte än så länge i alla fall. Sen så tror jag att det kommer bero jättemycket på färg. Men fan vad den tar i! Och just det, jag kan inte springa snabbare än sådär. Stopp! Och den speciella gångarten kan vi inte ens titta på förrän vi har gått upp i level 7. Skitspel. Jag gillar den vita pricken på näsan. Jag svär, om jag buggar fast nu när jag tar hand om hästen eller någonting, då kommer jag få anfall. Så kollar vi stegringen. Okej, det var en väldigt mesig stegring. Full fart. Men gud! Alltså, hur springer den? Vi skulle inte ut härifrån! Stopp! Okej, hur tvärnitar den här hästen nu då? Brr. Eva! Ursäkta? Jag vet att vi har en till häst, om inte till och med två, som gör exakt samma sak, men jag tycker det ser så jävla dumt ut. Hey. What the fuck? Jag gillade i och för sig när de gjorde, alltså förr när de gjorde en dressyrhäst, så gjorde de ju att den hoppade väldigt skevt, och det har de ju fortfarande i. Håll dig lite grann! Alltså, skritten är typ den enda gångarten jag gillar. Nu var det illa. Nu var det väldigt illa här. Den här gångarten gillar jag inte alls. Fruktansvärd galopp. Tur att man inte behöver se huvudet när man levlar, utan att det bara är... Så får jag väldigt mycket vibe bakifrån av de belgiska varbloden. Eller är jag dum nu? Nej, eller vänta. Jo. Men såklart, varmblod som varmblod. Jag förstår. Ni behöver inte bli så jävla arga på mig. Men... jag vet inte vad jag tycker. Stegringen... Nej. Vi får kolla på den speciella gångarten i hästköpsmodet. För att det här funkar inte. Jag har redan en favoritfärg. Och det är inte den här. Det är den. Den är så fin. Jag gillar fuxar. Men jag är ju svag för apelkastade hästar också. Jag gillar... Nej. Fan vad boring den här var. Jag tycker bruna hästar är fruktansvärt överskattade. Jag vet inte vad det här räknas som för färg, men den är ful. Köper upp i ordning, det blir jättebra. Ba. Wow. Den här ska ju... Jag har väntat så länge. Okej. Ja. Vi tittar på den här färgen också. Jag tyckte han var söt. Den här färgen föredrar jag mycket mer än den förra jag nyss satt på. 100%. Det finns ju folk överallt. Jag tror helt ärligt talat att jag till och med föredrar Pasofinons gångarter framför den här, även om jag inte riktigt... Pasofinon är en av mina favoritraser i spelet, men det är ju på grund av modellen och hur den är byggd. Av någon anledning kändes det mycket bättre att springa runt på den här. Jag vet att det är samma modell, jag vet att det är samma gångarter, jag vet att allt är i princip likadant och identiskt, men det kändes så mycket bättre med den här, för skuggningen landade mycket bättre i formerna, och sen tycker jag det ser lite mer... Stopp! Jag vet inte, det känns lite mer flytande i gångarterna på just den här färgen. Den här tyckte jag ju bättre om. Faktiskt. Jag har inte kollat på monstilar, jag tänker att jag vill göra det inte i det modet man köper hästen i, för jag tycker jag vill se lite närmare. Men jag väntar tills jag har köpt allihopa och sen kollar jag på det sista bara.
Jag tycker ändå skuggningen på den här var väldigt, väldigt fin. Den här kanske jag tycker om. Kanske. Vad omständig jag är. Men det, ja. Jättebra. Vi sticker och köper nästa direkt, för jag har inte jättemycket tid på mig. Jag ska käka också innan vi ska ha event idag. Vi går till den här boxen så vet vi att det är nästa polla vi ska köpa. Nej, det är den som är nästa. Vi har den och nu har vi den. Jag älskar att det finns en sån här markör för när man äger hästen. Den här är ju fantastisk. Den ska vi se här. Den ska heta. Jag vill ju att den ska heta så. Jag har redan här som heter så. Nej, det har jag inte. Fan vad ni ljuger. Varför kan den inte heta... Vänta, nej, nu gick jag ut. Gud. Nej. Men gud. Nej. Men vad fan, det förstördes ju typ allt. Alla mina fuxar heter typ någonting med fire och flame och flash. Fluffy. Nej. Vänta. Fick jag precis en idé? Det här känns som någonting. Och jag vet inte vad. Men den får vara... Nej, den här får vara ung. Och det är absolut inget sto. Det är absolut inget sto. Så. Nej, jag orkar inte kolla på det där. Så. Nu jävlar. Nej men gud, vad den här var söt. Söt. Jag gillar den. Jag ska sluta göra bara massa hästköpsvideor. Jag måste levla lite. Jag måste göra lite annat kul som jag brukade göra förr. Jag har tappat mina prenumeranter. Jag är ledsen. Att jag har gjort er besvikna. Jag kommer krocka i någonting, jag lovar. Den här kändes också tyvärr lite kortbent. På grund av de höga strumporna. Jag vet inte om det här är strumpor eller om det heter något annat. Men jag tycker fortfarande om den här färgen mest. Det här är lätt min favoritfärg av de som har släppts än så länge, tror jag. Nej, han är jättefin. Den här gillar vi. Alltså, kan du min snälla inte gjort något så annat med traven, jag tycker. Alltså, som sagt, jättemycket potentiella fina bilder som väntar, men... Inte jättekul att springa runt med det där och se. Tack och lov är det mest det här perspektivet man kommer få se hästen ifrån. Jag inser nu att jag kommer ha så jävla mycket stackat som inte jag har redigerat som jag måste fixa till. Jag ska inte hamna i de banorna har vi sagt. Vad fan ska den här heta då? Du har ingen jävla aning. Åh. Jag tänker... Jag tänker på Malcolm. Men... Falcon. Kan mina grannar hålla käften? Nej, det kan de inte. De vet inte vad hålla käften betyder. Här är Malcolm! Den här var jättefin! Jag tyckte jag också om faktiskt, fast återigen, oh men gud, benen! Puh. Jag får rappa upp det här lite grann. Men jag tyckte, jo jag gillade den här, men jag vill köpa... Ja, jag har redan fuskhandlat lite grann här. Hihihi. Don't mind me. Åh, jag älskar det här schabraket. Fantastiskt fint. Oj, allt. Stupid. Schabraket och sen så vill jag ju ha... Här är massa nya trends och grejer. Jag tror vi kör på dem. Och så kör vi på det här nu bara för att jag redan har... Ska vi se där och sen så vill vi ha... Är det här... Vänta, de har bara släppt. Okej.
I och för sig, ja, jo, okej, jag fattar. Det var ingenting. Jag ska inte ifrågasätta någonting. Oj, de kunde jag köpt för shillings. Haha, skitsamma. Nu har jag kvar lite transportpengar. Nu körde jag väl ett råpank efter det där. Så. Åh, vad fina blev i det här. Vänta, nu måste jag köpa en jacka också. Annars blir jag ju jättekränkt. Vill jag ha byxor? Nej, det vill jag inte. Inte just nu i alla fall. Alltså jag vet att det hade varit bättre med vita byxor, men jag vet ni vad? Jag skiter i. Mycket fint, mycket fint. Så då blir det här antagligen den hästen jag levlar först av allihopa. Men det blir lite för mycket med allt det här blåa. Jag kanske tar en annan jacka bara. Åh, så kommer vi till den här tråkiga, fula, bruna saken som inte jag tycker om. Nej, vi vill inte ha den här. Magma Dream. Wow! Nej, vänta, den får faktiskt heta så. Det här kan vara ett stort, för jag tycker inte om den. Ett gammal kärring. Magma Dream. Nej. Swap! Scarlet någonting kanske. Scarlet away. Fine. Så. Hoppa upp. Nu kommer jag att springa ändå så snabba varv. Jag tycker... Jättetråkig. Alltså jag... Jag vet, alla människor som älskar bruna hästar hatar mig, men jag tycker bruna hästar är så jävla tråkiga, för det finns miljoner miljarder stycken. Det är inget fel på dem, men jag tycker de är tråkiga. Sen är det vissa som sticker ut som jag tycker är jättefina. Visst, den här har en fin skuggning. Och jag gillar markeringarna som de har satt på dem. Jag önskar att det hade funnits några på den svarta också. Tycker väldigt mycket om modellen. Och vad de har försökt med, men traven var way too much. Look at that shit, that's my little twin. Två stycken kvar, den svarta. Kan den inte heta... Nej, den kan inte heta Widow. Men om den kan heta Wild... Den kan heta Wild, det blir jättebra. Så får det vara en Wallack. Nej, det får vara en hängst och de giver... Alltså den är så plastig. Och inga markeringar, inga mönster, ingenting. Jag tycker det är så tråkigt när de gör det här. För det är inte realistiskt. Det är inte så realistiskt att en häst har nålmarkeringar på kroppen. Varken på benen eller i ansiktet. Så jag hade tyckt det var mycket finare om den hade haft ett par strumpor eller en bläs eller någonting. Åh, så det där är så söt. Det belgiska varmblodet är svårt att slå. Jag tycker om den här också. Absolut, gör jag det. Inget fel på den här. Tycker den är... Jo, absolut. Absolut, inget större fel på den här färgen. Men jag hade önskat lite markeringar. Den är inte så shiny som jag trodde den skulle vara. Men lite markeringar hade faktiskt inte skadat. Jag kan vara snäll, jag kan gå in i fotoläget då. Men så kommer du där. Alltså fine, den är fin, men återigen, jag vill ha lite markeringar bara. Absolut, absolut, jag köper det. Oh my god, den här. Jag har ett namn till den. Mojipen. Det ser ut som Mojipen. Det var faktiskt vad ett sto. Och den får vara vuxen. Och... Ja, that's it. Det var faktiskt Stjärna som, jag vet att det finns fler som har haft det namnet, men det var Stjärna som sa att hon hade en pony som hette Marzipan. Och jag bara, jag måste hitta nästa gång det släpps en marzipanfärgad häst. Så måste jag ju köpa den och döpa den till marzipan. Och visst, det här kanske inte är exakt marzipanfärgat, men om ni tänker er den tårtan jag fick, kolla min Instagram. Den tårtan jag fick när jag fyllde år av min kära mor, den hade typ den här färgen och det var marzipan. Så jag kommer att tänka på min tårta när jag ser den här. Den här var faktiskt ganska fin. Wait, what? Wait, what? Som sagt, jättefina bilder. Det kan bli så jävla
Oh my god, gillar jag den här hästen? Mighty Pan. Oh my god, what? Jag tyckte den här var fin. Varför tyckte jag att den här var fin? Det skulle jag inte tycka. Och jag har inte reshade igång, men skitsamma. Alltså den... Jo. Jag gillar den här. Oj då. Hoppsan. Åh, oh, den är söt. Nej, men vad fan. Det... Nu gjorde jag bara det här väldigt lataktigt utanför mitt eget stall. Så nu kan jag bara gå in här. Whoops. Jag tänker att jag ska bege mig alldeles strax. För jag har lite jag måste göra. Jag måste äta. Vi har event sen i SGL också, så att jag ska... Jag har legat dödsdålig nu, känns det som, i... Vad heter det? I ett par dagar. Så att det har varit lite sådär mehe. Jag måste kasta ut någon. Du måste ut. Sorry! Nu har jag ju alla hästar liggandes här, det var ju bra. Och jag ska ta en bild nu direkt, men jag tänker inte göra det i inspelande stund. Men det här blir första levelingsoffret, så att... Malcolm? Men om ni inte vet referensen så är det ju Malcolm ifrån, ni som har sett Creep School. Malcolm är rektorn i den serien och jag tänkte på honom. Jag vet inte varför, fråga inte mig. Men ja, that's it. Jag har köpt alla holländska varmblod nu och summa summarum, jag tycker de är... Jag gillar modellen, precis som Pasofino. Jag gillar hur den stillastående modellen, rörelserna, det finns en hel del jag hade önskat förbättring på. Jag gillar skuggningarna på majoriteten av färgerna. Blev förvånad över vilka färger jag faktiskt tyckte mest om. Hum och marsipan. Men jag tycker ändå om dem. De är bättre gjorda än vissa andra som jag inte har tyckt om överhuvudtaget. Så att jag är ändå ganska nöjd. Faktiskt. Så det jag lämnar med det här, för att det här var typ det sötaste jag sett i mitt liv. Oh my god. Jag ska ta så mycket bild. Varför ser det ut som att det är vevar? Väver heter det, inte vevar. Sluta. Men ja, jag avslutar här och så hoppas jag att vi ses snart igen. Och jag ska försöka lägga upp lite mer variation på kanalen, för just nu så vet jag att det är väldigt tråkigt att titta bara på massa hästköp. Men, ni får det så bra så länge, så ses vi igen nästa gång. Hej då!